Nu känns det verkligen pirrigt. Det är mycket nervositet. Hej. Hej. Nu känns det nervöst. Snurrar mycket tankar och svårt att sova i natt. Men det var nog svårare för Sebastian, tror jag. Hur känns det att vara här? Det känns spännande och nervöst. Oh. Kärt återseende. Ja. Jaha, men ska vi börja då? Mm. Vem vill du bjuda in? Då vill jag börja med att fråga Anna. Ja. Om du vill följa med mig på gruppdejt. Det vill jag. Det vill du? Mm. Trevligt. Tack. Tack. Trevligt. Nästa blomma, nästa flicka. Låt höra. Då vill jag fråga Erika. Ja. Om du vill följa med på dejt. Jättegärna. Ja, bra. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vem mer får följa med på dejt? Då vill jag fråga Carolina. Jättegärna. Jättebra. Varsågod. Det känns jättekul att ha blivit utvald. Det känns privilegierad, eller vad det heter. Helena. Ja, jättegärna. Tack. Tack själv. Nu har du bjudit in 4 tjejer till dejt. Ja, just det. Nu är det 2 kvar. Ja. Låt höra. Marie, vill du gå på dejt med mig? Ja. Jag blev jättenervös när Sebastian bara hade 2 blommor kvar. Jag tänkte, nu får jag åka hem, men jag får sväva vidare ett tag till. Jaha, vi har bara 1 blomma kvar. Ja. Vem mer ska vi ha ut på dejt idag? Då vill jag fråga Carina. Ja, jättegärna. Varsågod. Tack, tack. Tack så mycket. Ja, så var det gjort. Då är det alltså då några av er som inte får hänga med. Jättetråkigt. Hoppas ni har haft kul i alla fall. Och ni ska på dejt. Det kommer att bli ett äventyr. Ta vara på tiden. Det ska vi. Varsågod. Tack så mycket. Och med dina.